Tamasauskas på nummer 4 i AIK, Nils-Erik Johansson, Kenny Pavey. Det känns lite som att atleterna är lite mer fysiska just nu än AIK. Här kommer löpningen. Amobolo knackar ner den mot Figueiredo. 1-0! Wilton Figueiredo i den 43e minuten. Nej, det var ju en AIK-spel. Precis som de vill spela anfallsspel. Spela upp på en av forwards centralt som stöter tillbaka. Och den här gången är det Wilton Figueiredo som släpar lite och får utnyttja sitt fina skott. Ja, återigen så är det en viss Åbolo som står för framspelningen. Nej, vi ser här, det är Dole Jansson som leder fram. Åbolo med en touch tillbaka och det fick göra lite tur att ja, den touchar på Ferreira. Ferreira. Och ställer målvaktens påle, men där ser man, det lönar sig alltid att skjuta. Det må vara en gammal klyscha, men...